apropå manligt och kvinnligt, så åt jag middag med Jan Guillou för ett tag sedan. Det vet Jan Guillou. Ni vet Jan Guillou. Ja, men han har väldigt korta armar. Okej. KGB. Nej, det var det. Jag kan inte runka för jag når inte ner. Nej, var Jan. Jan. Jo, Jan Guillou. Jag var ute åt middag med Jan Guillou och efter middagen blev Jan Guillou upprörd att jag inte drack kaffe på maten utan bara dricker te. För det är så sant, jag dricker inte kaffe på maten, jag dricker bara te. Ni får försöka hitta ett sätt att leva med det. Men det kunde inte Jan Guillou göra, så Jan Guillou ville sätta dit mig på det sätt med som Jan Guillou brukar vilja. Så Jan Guillou tittade på mig och så sa han så här: avvikarens behov av att alltid avvika. Och jag svarar så här: ska du säga? Och sen tänkte jag inte mer på det här. För ett par veckor, lite tid sedan, då var jag hemma hos en av mina mer ängsligt macho-heterokompisar. En av mina mer ängsligt macho-heterokompisar. Som också blev upprörd över att jag inte dricker kaffe på maten utan bara dricker te. Jo, han ville också sätta dit mig på något sätt. Så den här ängsligt macho-heterokompisen, han tittade på mig och sa så här: jaha, sa han. Ja, det var ju macho. Woo! Jonas Gardellas träffsäkra machoimitation. Hur kunde jag bara undgå få rollen som Arn? Vadå? Är det här Jerusalem eller? Ingen fattar, vi fortsätter som inget hänt. I alla fall, den här ängsligt macho heterokompisen, han tittade på mig och sa så här: ja, nej. Men gud, jag kan det, jag har övat det där, skulle säga. Koncentration, okej? Okay? Jag kan. Jaha, sa han. Jaha. Och det här flickor gör mer ont än vad ni tror. Jaha, så här, vadå? Du är en sån där sittkissare, eller? Sittkissare. Jag hade aldrig förut hört ord. Alltså, förstår ni vad det innebär? Alltså, man sitter ner och kissar. Alltså, det vill jag bara lugna Göta Lejon-publiken med. Att jag står och kissar. Jag står och kissar på ett sedvanligt manligt vis. Och det skvätter lite över. Det kommer lite på golvet. Men det gör inget. Vad tror ni man har strumpor till?